Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Ni är så himla många som vill att jag ska öppna fler boxar på min kanal. Och sedan ett år tillbaka så öppnar jag inte längre glossybox på min kanal. Men nu har jag bestämt mig för att köra ett litet trial run och se om ni har saknat dem så mycket att jag ska fortsätta. Jag öppnar Look Fantastic på min kanal. Det är den boxen som jag rekommenderar mest. Men jag måste säga att det känns som att glossybox har fått ett litet lyft på senaste, sedan jag valde att avsluta. Så jag tänkte att jag skulle göra ett litet test på att öppna de här boxarna igen. Det här är alltså november 2019. Blir det så? Ja, är det det? November 2019s box och jag är riktigt taggad. Det ska bli så himla kul att öppna den här ändå. Jag har öppnat glossybox adventskalender på kanalen. Om ni inte vet det så länkar jag den här uppe någonstans. Och jag har ju som sagt en massa gamla såna här boxar, öppningar på min kanal från way back när jag började kanalen. Så jag tänker att vi helt enkelt kör tillbaka på det här. Vill ni att jag öppnar mer boxar etc etc, glöm inte bort att lämna kommentarer på de här videorna, för annars kommer jag skippa det. Ni brukar bara väldigt ofta be mig att öppna Look Fantastic, så jag tänkte att vi gör det. Nej förlåt, öppna glossybox. I den här, i glossybox så finns det ett kort. Jag kommer inte läsa vad det är på för att jag vill upptäcka det själv. Det kommer också, till skillnad ifrån Look Fantastic, så kommer det inte en tidning med, utan det här är Glossy Magazine, där det står lite specifikt från Glossybox. Den andra är ju en L-tidning i en Look Fantastic då. Jag vill också verkligen säga det att jag älskar att öppna saker. Jag tycker att det är roligt, jag tycker att det är kul att dela det med er, och därför tänker jag helt enkelt att vi kör igång. Superfint precis som vanligt. Jag lämnar också en reklamlänk och en liten rekryteringslänk och lite så, all information ifall att ni vill själva öppna en liten prenumeration. Då ska vi se här i. Det var min mobil som vibrerade som vanligt. I'm so sorry. Det första som är, oj, det ligger två från samma, det ligger tre från samma. Det här är alltså från Alyssa Ashley, som är ett parfymmärke. Så är det tre stycken parfymer. Och det är Coco Vanilla, Purple Elixir och Fizzy. Och de är såna här små testtuber. Det var ju i alla fall tre olika stycken. Det var ju ganska schysst. Jag har inte testat en parfym från Alyssa Ashley sedan jag var kiddo alltså. Så då får vi se hur de känner. Det är ju alltså ett, tre stycken fragrance samples. Om de ska skicka med parfymprover så är jag i alla fall glad att det är tre stycken. Speciellt om det är ett parfymmärke som man kanske är mer sugen på. Då är det kul att få hem tre tester så att man faktiskt kan hitta en doft som man är lite extra taggad på. Nästa produkt är en deodorantspray by Nothing. No bad stuff, no alcohol, no parabens, no nada, no aluminium and no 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 perfume, zero nada, inget. There's nothing like nothing. Jag är typ lite anti sånt här istället. Nu ska vi se här. Det luktar verkligen ingenting. Ska vi testa och se hur det känns i the pits. Rätt mycket som vatten faktiskt. Nu ska jag se här. Jag kan inte komma med någon recension direkt i den här videon, för jag ska inte på något träningspass nu. Men jag får återkomma. Jag är inte rädd för parabener, det är bara ett konserveringsmärke. Jag vet att det är väldigt inne att vara antiparabener, men jag lever inte det livet. Och inget alkohol är väldigt bra. Aluminium, alltså läs på lite mer. Det där är bara en grej tycker jag som, jag orkar inte ens gå in på det. Jag bryr mig inte om det heller. Ingen parfym och ingen alkohol tycker jag är jättebra. Resten är så här, jag har svårt att tro att den här kommer hjälpa mig speciellt mycket, för jag svettas som en liten gris. Men kul grej ändå att få. Nästa sak är, oh wow, okej. I den här boxen så får allihopa en Body Shop hand cream, och jag fick den i doften Warm Vanilla. Jag har redan en hel hög sådana här. Det här är min favoritdoft av juldofterna från Body Shop. Jag har jobbat på Body Shop, precis avslutat min anställning där, och efter att jag fick ett nytt jobb, för er som inte vet det. Och det finns tre juldofter i år. Det är Warm Vanilla, Juicy Pear och Rich Plum. Är det någonting plum? Jag tror att det är Rich Plum. Och jag älskar alla tre, men det här är min favorit. Det är en väldigt väldigt varm och söt vaniljdoft. It's beautiful. Så riktigt kul, plus att handkrämen från Body Shop är en personlig favorit. Så det var bara roligt. Nästa produkt är, nu ska vi se här, från märket Mei. Så är det ett läppstift i Velvet Hydra Matte Lipstick i färgen Tulip. Nu ska vi se här. Okej, okay, ser ut som Yard Cosmetics eller MAC Bullets. Känns dock, måste jag säga, ganska plastiga. Alltså ganska billig liksom. Oh,
färgen är ju goals. Ska jag ta bort det här som jag har på mig? Jag har ingenting att torka av det med. Så jag kan väl inte det. Jo, här har jag kanske något. Här har jag en sån här. Nu ska vi se, en bomullsrondell. Som jag hade tidigare. Nu ska vi se. Åh fy. Den här doften. I mitt alltså, hade jag bara luktat på sånt här läppstift i butik, då hade jag trott att det här var gammalt. Det är säkert inte det, men jag hade trott det. Känns dock väldigt bekvämt på läpparna. Det är väldigt, väldigt varmt. Vi ska se här vad jag tycker. Men det känns väldigt bra. Det känns verkligen som ett Velvet Hydro Matte. Alltså jag kan förstå vad de väljer namnet. Det känns matt utan att kännas torrt. Pigmenterat. Den här färgen passar inte mig jättebra. Jag ser sjuk ut i det. Sen har jag också ganska kallt. Jag har ett kallt rosa. Jag har kalla ögon. Alltså en kall rosa ton. Och det här är liksom som en mer varm variant. Så kanske jag skulle tycka om det bättre till någonting annat. Men det där var inte riktigt min jam, tror jag. Tulip. Den här kanske min syster skulle tycka bättre om. Hon har i och för sig rosa hår nu. Ja, men jag får se. Någon i min närhet kanske vill ha det, trots att jag testade det nu. Kändes bra. Men färgen inte så bra. Eller vad tycker ni? En produkt har vi kvar ifrån märket Steve Laurent. Och det vet jag av tidigare erfarenheter, både med Look Fantastic och Glossy Box, att vi har fått grejer från förut. Det står Loose Powder och det är... Det står bara Loose Powder. Är det ett setting powder då? Det är en konstig förpackning för ett setting powder. Ett litet eller? Ska vi se. Nej! Oj! Vilken fin. Det här är Rose Gold Loose Powder. Är det här en highlighter då kanske? Jag får nog titta på det lilla kortet ändå. Loose powder pigment. Addera lite Merry Metallics i ditt liv. Använd som ögonskugga, highlighter eller vad du vill. Okej, okay. Alltså det fattar jag med att jag kan multi-use it. Men det här var ju verkligen jättefint. Jag drog ut lite här på min hand. Så himla, himla fint. Skimmigt. Det där ser jag fram emot att testa på ögonen. Kommer definitivt att vara för mörkt från en highlighter för mig. Men oavsett. Så det här var en jättetrevlig box tycker jag. Det måste jag säga. Kul början tillbaka på Glossy Box. Handkrämen. Ni vet att det är en absolut favorit hos mig. Läppstiftet är inget fel på per se. Många kommer ju passa den här ganska varma nuden. Ögonskuggan är ju jättefin verkligen. Och jag har ingenting emot att få en deodorantspray. Och det är kul att de skickar mig i alla fall 3 stycken parfymprover. Om de ändå ska envisas med parfymprover. Så väldigt rolig box tycker jag. Jag lämnar alla information om boxen i beskrivningen. Om ni själva är sugna på att börja en prenumerationstjänst. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Nu ska jag ta av mitt smink, äta lite sushi, hänga med min man. Och hoppas att ni får en fantastisk kväll. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!